Den här kvällen arrangeras av studieförbundet Bilda, bokförlaget Nya Doxa, Forum för tro, kultur och samhälle och Örebro Missionsskola. Och vi hälsar er alla hjärtligt välkomna. Ett särskilt välkommen till kvällens gäster, särskilda gäster, Christer Sturmark och Lasse Johansson. Och jag undrar om inte vi inbjuder att komma fram här under en varm applåd. Relativt välkända för de flesta av er. Christer Sturmark är ju här i egenskap av ordförande för Humanisterna och särskilt då med tanke på den bok som han kom ut med under fjolåret som heter Tro och vetande 2.0. Lasse Johansson är ansvarig för det som kallas Forum för tro, kultur och samhälle som är en del av Örebro Missionsskolan. En del som sysslar med samtidsfrågor i det här gränssnittet mellan tro, kultur och samhälle. Själv är jag mångsysslare, utbildad som neurokirurg men numera rektor på den här högskolan och sysslar med en del annat också. Temat för den här kvällen är ju, som ni har sett, är kristendomen farlig? Och tonen har väl faktiskt slagits an utav Christer och ett kapitel i den här boken som alltså Tro och vetande 2.0 som är just betitlad Den farliga religionen. Och han inleder det kapitlet med ett rätt så starkt citat. Jag citerar: goda människor gör goda saker, onda människor gör onda saker. Men för att goda människor ska göra onda saker krävs religion. Det är en kille som heter Steven Weinberg som citeras. Men några meningar ner så skriver Christer själv via Julia, huvudaktören i boken kan man väl säga. Eller den en del av boken. Religion och annan vidskepelse är farliga krafter. Det är viktigt att våga se det. Och detta ska vi ägna kvällen åt. Upplägget är så här. Vi tänker att det här ska vara mindre partiledardebatt och mera filosofiska klubben. Vi hoppas att kunna ha ett samtal om de här sakerna. Där vi känner att man får möjlighet att formulera ståndpunkter och tydliggöra vad man egentligen menar. Men det är ändå så att vi ska låta Lasse och Christer inleda med varsitt anförande på sådär 10 minuter. Och sen så har de 5 minuters variant och de responderar lite grann direkt på det här första anförandet. Varefter ett samtal inleds. Min roll hoppas jag kan vara riktigt tillbakadragen. Men eventuellt så bryter jag av om det blir för hett eller om det går i stå, vilket risken är väldigt minimal för. Men det kan ju vara bra att få någon sorts domare i ringen. Både Lasse och Christer vet jag är musiska människor. Om jag inte har helt fel så är Christer någon styrelsemedlem eller ordförande i Polis Resvik förbundet. Ledamot. Ja. Och Lasse är en gammal gitarrhjälte. Men mycket sympatisk. Ja, det är. Men vi hoppar över musiken. Och så kör vi direkt på temat för kvällen. Och då har Christer och Lasse kommit överens om att Lasse inleder. Så varsågod. Yes. Det är väldigt resonans här framme i golvet. River inredningen. Ja.
Jag vill först tacka dig för den här boken. Den här är lite... Jag har pratat under eftermiddagen så att jag har blivit hes och undervisat. Det är typ av kalibreringen. Lasse, men ska vi kalibrera så jag övar lite. Ska du sjunga? Ska jag sjunga? Björn som hör till de fikasugarna här och inte hörde min förra pålysning vill att jag skulle säga någonting om kaffet. Alltså det är så här att de som vill dricka kaffe eller fika bör göra det under början utav det här. Nu är risken stor att det infinner sig en lite för stor oro kanske. Folk började med detta nu 10 minuter, en kvart innan. Men är ni jättekaffesugna så dra er under anständiga former bort till Anders där. Och betala helst med sedlar så att det inte klingar för mycket. De kommer att stänga igen butiken kring 8, kvart över 8. Okej. Okay. Ja. Först vill jag tacka dig Christer för den här boken. Och en del av den övriga debatt som humanisterna driver. För själv har jag många gånger... i otaliga dialoger, både så här personligt och offentligt som den här, upptäckt att jag hamnat på förnuftets sida. När jag samtalat med människor som i stort sett tror på vad som helst. Det goda med en sån här bok och hela debatten är också att den kan väcka en kyrka som är lite slumrande så här, va, till liv. Vi har en benägenhet att bli lite trötta så här. Men här har vi fått lite ammoniak i näsborrarna. Verkligen. Är kristendomen farlig? Det är kvällens fråga. Och på den skulle jag tveklöst svara ja. Absolut. Varför? Ja, för det första så utmanar den jaget, egot i en mening. Alltså kristendomen antar att det finns en faktor utanför människan som prövar och utmanar hennes självbild. Och i dagens individualiserade kultur så kanske den frågan är ännu mer kontroversiell. Tanken på någon form av högre makt eller gud eller så blir förstås ett problem. Gud är ju då, om han finns, ingen makt som vi helt och hållet kan kontrollera, snarare tvärtom. Och därför uppfattas han ofta som en förtryckare i raden av andra som vi behöver avslöja. Vi har svårt för tanken på något utanför oss själva som är större. För egen del finner jag det som en tillgång faktiskt. Gång på gång när jag lyssnar på predikningar, undervisning eller läser Bibeln så får jag... anledning att ompröva invanda tankar och beteenden. Det bryts mot någonting utanför mig själv. Det utmanar till förändring och förhoppningsvis förbättring, utveckling. Det får omgivningen värdera, men åtminstone upplever jag att det är en positiv kraft. För det andra är kristendomen farlig därför att den utmanar makten. Genom historien och just nu som vi sitter här så finns det otaliga troende människor som utmanat och utmanar rådande regimer och maktstrukturer. Alltså i kampen för frihet, jämlikhet, mänskliga rättigheter är det många som har fått sätta livet till. Det händer inte bara i Romarriket, det händer just nu. Också i vårt land har den här kampen haft religiösa förtecken. Den här miljön som skolan är en del av har en historia av fängelse, straff och landsförvisningar och liknande bakom sig. Så att vi har lite känsla av vad den här kampen kan innebära. Kristendomen kan för det tredje också vara farlig när den allierar sig med makten. Genom historien och idag så finns det många exempel på hur kristendom korrumperas när den ingår allianser med makten. Jag tror inte jag behöver komma med en lista över sådana exempel. Men det här, det gäller också andra religioner.
För religioner har en märklig förmåga att förlora fokus när man allierar sig med makten. Och inte minst om man kopplar upp sig mot nationalistiska intressen. Och här är faktiskt alla stora världsreligioner syndare. Men också ideologierna i hög grad. Ideologier med starkt fokus på jämlikhet kan snart slå över till förtryck och ojämlikhet. Historien har en förmåga att upprepa sig. Det finns faktiskt flera aktuella exempel. Religioner, ideologiska system, är riskabla grejer, kort sagt. De faller lätt offer för de lägsta av instinkter. Makthunger, manipulation, girighet, aggression. Och därför så, till exempel, men det här som sagt gäller ideologier också, men religioner inte minst, det är kvällens tema. Därför så har religionen genom århundraden också utmanats av kritiska röster. Och min nästa punkt är den yttre och inre kritiken. Under antiken, både i Grekland och Rom, fanns det en kritik av den etablerade religionen som sen gick vidare och blommade upp under upplysningen och som vi ser ett exempel på här också i din bok. Religionen är liksom andra ideologier på gott och ont och behöver en offentlig debatt och granskning. Även internt i de olika traditionerna förekommer ofta en skarp kritik mot etablerad religion. I den judiska traditionen ser vi särskilt en dräpande kritik av etablerad religiositet hela vägen från gamla till nya testamentet. Alltså profeterna predikar om religiöst hyckleri och kräver reformer och rättvisa. Och den här linjen följs upp av Jesus som är riktigt bitande när han brännmärker de religiösa proffsen. Exempelvis Matteus 23. Jesus han framställs ofta som en mes. En liten mild och hämmad typ sådär. Men han kan vara en otroligt vass satiriker. En obarmhärtig kritiker av religiösa avarter. En rad texter i Bibeln alltså bidrar till en självkritik. Till att självkritiken är redan inbyggd i den judisk-kristna traditionen. Det finns en intern debatt alltså. Både en extern och en intern debatt. Och här kommer då, kan vi säga, Christer in och humanisterna. Med den här boken så säger du tydligt att världen hade varit en bättre plats utan religion och gudstro. Den här farliga religionen som du citerade finns ett helt kapitel om. Där det talas om att fria människor ska bruka sitt förnuft och inte tjäna några gudar. Tron får inte kränka andra människor, vilket jag kan hålla med om. Men problemet är när du så att säga glider över här och börjar inskränka eller sätta lite markörer kring religionens roll i det offentliga rummet. Man kan fråga var gränserna går här. När du dessutom kommer in och börjar säga kontroversiella saker som att vi borde tumma på begreppet. Alltså religionsfrihet är överflödigt. Och när du dessutom kombinerar det med en ganska kritisk och negativ värdering av religion så blir det ju något av ett problem. Och du kallar ju religion för en kollektiv tvångsneuros också här. Va? Så det är starka saker som du säger. För humanisterna så tycks det handla om ett samhälle som är fritt från religion. Snarare än att friheten att välja finns tydligt markerad. När det gäller det här så, den här driven, så vill jag säga följande saker. För det första är livet riskabelt. Livet i sig är farligt. Religionen är farlig. Det är en stark drivkraft. Det kan jämföras med hunger, sexualitet, törst och så vidare. Sexualiteten kan lyfta människor till de högsta höjder. Man nästan anar det gudomliga. Men det kan störta människor ner i det djupaste mörker. Till våldtäkt, förnedring och lustmord. Man kan inte avskaffa sexualiteten för att komma till rätta med avarterna.
Man kan inte förbjuda tändstickor för att förhindra mordbrand. Man kan inte heller riktigt förbjuda gudstro för att befria människor från fanatism och aggression. Det finns exempel på politiska system där man har försökt göra sådant. Vi känner till försöken i Sovjet, Kina, Kambodja och så vidare. Där människor dessvärre förvandlades till nummer i statistiken och försvann. Och här finns det ett bekymmer när du kör Lars Ekborg-metoden. De av oss som är lite till åren kommer ihåg sketchen där Lars Ekborg, ja, han är lite arg den här mannen, han säger bunt ihop dem. Det är hans svar på de flesta frågor. Bunt ihop dem. Så gör du lite faktiskt i din bok. Alla religioner dras över en kam. Och jag kan tycka att det är en strategi som liknar en tanke i stil med att vi borde förbjuda centerpartister och socialdemokrater därför att det finns sverigedemokrater. Man behöver kunna sålla agnarna från vettet. Nästa punkt. Frågan om det mångkulturella samhället och det riskabla renhållningsarbetet. Jag ska spida på mig. Jag gör det kortare. Alltså, vi lever i ett mångkulturellt samhälle och vi måste vänja oss vid att vi ser lite olika på saker. Med den hållning som humanisterna driver så riskerar vi att få inskränkningar. Inte bara för kristna utan för andra religioner också. Behöver ett mångreligiöst eller mångkulturellt samhälle förbjuda religiösa kulturella inslag i det offentliga? Vilken roll spelar en historisk och kulturell bakgrund? Hur visar vi respekt för nytillkomna svenskar? Finns det utrymme för firande av religiösa högtider? Vilken nivå ska det ske på? Det är många som arbetar för ökad respekt för olika religiösa traditioner. Men jag tycker att ni är för negativa på den punkten. När ni är mer målinriktade i att nedvärdera all religion. Här tycker jag att vi borde kunna leva tillsammans på ett bra sätt. Hur undviker vi att de värden som präglat kulturen, vår kultur, inte förbjuds i den offentliga debatten? Och var dras gränsen? Jag menar, det är så enormt mycket konst och kultur som har färgats och färgas av tro och religion. Var drar vi gränsen där? Det finns en liten lukt av överhetssamhället i den här approachen. Och vi har en liten, inte så enormt smickrande historia på den här punkten i Sverige. Jag ska inte säga mer. Min sista punkt. Världen utan religion. Vad är det? Det är vad du menar. Världen hade varit en bättre plats utan religion och gudstro. Själv tycker jag att det påståendet är rätt saftigt. Därför att vi känner inte till en värld där religion inte funnits. Påstår det ungefär detsamma som att säga att världen vore en bättre plats utan människor. För så länge det funnits människor så har det funnits föreställningar om en osynlig värld någonstans. Bland de allra tidigaste fynden av civilisationer tyder på någon tro på en osynlig värld och någon övertygelse om detta. Så det har förstås alltid funnits människor som ställt till sidan om etablerade. Det har funnits också system som har försökt att reglera det här. Men jag ser det här som ett jättestort problem. En värld utan religion kanske vore en värld utan människor. Yes. Det.
Tack för det och jättetrevligt att få komma hit. Jag uppskattar väldigt mycket den här dialogen. Ja, jag har antecknat febrilt här medan du har pratat. Så att jag vet vad jag ska säga. Jag ska bara ställa in den där. Så. Du svarade ja på frågan om religionen är farlig. Jag måste väl då kontra och säga att det bästa med religion, tycker jag, det är just den konst och musik som har skapats i religionens namn och som jag som konst- och musikälskare uppskattar väldigt mycket. Jag skulle också vilja säga att alla former av religion är naturligtvis inte farlig. Det har funnits feministiska teologier som har arbetat för kvinnans jämställdhet. Det har funnits befrielseteologier som har arbetat just för befrielse i länder där det har behövts. Det vill säga väldigt bra konsekvenser av religion. Men vad min bok handlar om är de farliga effekterna av religion. För de finns också. Och de håller på att bli ett mycket stort problem i vår värld idag, menar jag. För bara några månader sedan så avled en 18-årig flicka i Nicaragua. Därför att läkarna vägrade operera hennes graviditet som hade kommit i femte månaden, och hon kom in på sjukhuset och var döende på grund av att den här graviditeten hade gått fel, helt enkelt. Men Nicaragua hade just infört ett abortförbud, ett totalt abortförbud, och läkarna riskerade 6 års fängelse om de skulle operera henne, så de vågade inte göra det, och hon dog på grund av detta. Barnet var dött i hennes mage och hon efterlämnade en 2-årig son. Det, menar jag, är en farlig konsekvens av religion. Och det handlar inte om maktutövning, utan det handlar faktiskt bara om religion. Alltså den här lagstiftningen baserade sig på religiösa uppfattningar. Och det, menar jag, är ett bland väldigt många exempel på där religion och vidskepelse är farligt. Jag tror jag skriver om det i min bok också. En hel familj avrättas i Indien därför att de anklagas för att ha förhäxat dricksvattnet i byn där de bor. De använder inte sitt förnuft och drar slutsatsen att det är någon form av infektion eller bakterie i vattnet, utan den här familjen anklagas för trolldom. Och de avrättas genom halshuggning, huvudena offras för att blidka gudarna. Jag menar att vi lever nu i en värld där religionen tar alldeles för stor plats med sina sanningsanspråk och med sina anspråk på lagstiftning, normer och regler som förtrycker människor värre än på väldigt länge i vår värld idag. Det såg ett tag ut som att upplysningstanken skulle segra, men under de senaste 30 åren så har det gått åt andra hållet. Du nämnde att kristendomen ofta utmanar makten. Ja, det finns ju exempel på det, till exempel befrielseteologierna. Men allt för ofta så är det så att kristendomen utövar makten. Och naturligtvis inte bara kristendomen, utan islam utövar makten i de länderna där kvinnor blir piskade på gatan om en hårlock sticker fram under deras slöja. Eller dödade faktiskt om de inte bär slöja så som reglerna påbjuder. Just nu är det 2 kvinnor i Iran som är dömda till döden med stening därför att de anses ha begått äktenskapsbrott. Och hur reagerar då världen på det här? Ställer sig världen upp i en enad protest och säger att vi talar inte med Iran överhuvudtaget om någonting annat förrän ni har hävt de här dödsdomarna? Nej, det gör man inte. Därför att religiöst förtryck har en gräddfil jämfört med politiskt förtryck. Jämför det här med apartheidregimen under 80-talet. En i stort sett enad värld bojkottade Sydafrika och protesterade oerhört kraftigt mot apartheid och behandlingen av svarta. Idag behandlas homosexuella och kvinnor om möjligt ännu värre än vad svarta behandlades under apartheid. Men av religiösa skäl, inte av politiska skäl. Och världen vågar inte riktigt säga ifrån. Och därför blir jag glad när du, så att säga, bekräftar att religioner är ideologier. Alltså att religioner är ideologiska system. Därför att det innebär ju naturligtvis också att ideologier måste få kritiseras. Det är en väldigt central del av en öppen debatt och av en demokrati. Och tyvärr är det ju så, jag tror absolut inte att du har den uppfattningen naturligtvis, men det finns
aktörer i världen som menar att religioner inte ska få kritiseras. Alltså hela den här diskussionen om till exempel Mohammed-teckningarna, hädelselagstiftning och så vidare. Man ska inte få kritisera religionerna. De ska ha, de, som jag sa, en slags frisedel eller någon slags gräddfil. Därför de är någonting annat än ideologier. De kan inte jämställas med ideologier. Och därför gläder det mig att du så att säga säger att religion är ideologier och därför, menar jag, måste naturligtvis få kritiseras på det sätt som jag gör i min bok och på olika sätt, och även deras profeter naturligtvis. Så är det inte i många länder idag. Och det är ett av de stora problemen. Sen nämner du, och det här är ett argument som jag väldigt ofta möter när jag diskuterar med troende. Du säger så här att vi människor kanske har svårt för tanken på något utanför oss själva. Och när jag hör det så funderar jag liksom, då försöker jag gå till mig själv och känna efter. Har jag svårt för tanken på att det skulle finnas en gud? Nej, svaret är faktiskt absolut inte. Jag skulle tycka det var rätt häftigt om jag hade goda skäl att tro att det fanns en gud. Men jag anser inte att jag har goda skäl att tro att det finns någon gud. Jag följer den intellektuella moralens maxim att tro på allt som det finns goda skäl att hålla för sant. Och min analys är att det saknas goda skäl att tro att det finns en gud. Men det är en hypotes jag har som jag varje dag i veckan, inklusive söndagar, är beredd att ompröva. Om jag skulle finna evidens, skäl, för att tro att det finns en gud. Tanken skrämmer mig inte det minsta. Så jag undrar om det inte snarare är tvärtom. Det kanske är de kristna eller de troende som har lite svårt för tanken att det inte finns en gud. Det argumentet möter jag ganska ofta. Man säger till mig att ja, men livet vore ju meningslöst om det inte finns en gud. Personligen anser jag ju inte att det är så. Livet kan ha och har väldigt mycket både värde och mening utan att det finns en yttre mening. Alltså någon yttre kraft som har en mening med mitt liv. Men det tycks mig som att den tanken är ganska obehaglig för många troende. Så då undrar jag om det inte så att säga är tvärtom. Den troende har svårt för tanken att det inte skulle finnas någon gud. Och då menar jag också, med någon slags intellektuell hederlighet i åtanke, så menar jag att man måste ju skilja på vad man vill ska vara sant och vad som är sant. Även om det vore så att livet blev meningslöst om det inte finns en gud, så säger ju inte det någonting om själva sanningsfrågan, huruvida det finns en gud eller inte. Förstår ni vad jag menar med det? Alltså, om det vore djupt omoraliskt att 2 plus 2 är 4, så är fortfarande 2 plus 2 är 4. Även om jag inte skulle vilja att 2 plus 2 var 4. Så i den meningen menar jag att man måste skilja på vad som på förnuftiga grunder kan bedömas vara korrekt och hur jag skulle vilja att det var. Men som sagt var, jag tycker tanken på en existerande gud inte är dugg skrämmande, men jag tycker heller inte tanken på att gud inte finns är skrämmande. Och dessutom så är det den hypotes som jag har. Ateism betyder som bekant att man har hypotesen, man tror att gud inte existerar. Du refererade från min bok det här med kollektiv tvångsneuros. Till att börja med så är det inte jag som har sagt att religionen är en kollektiv tvångsneuros, utan Freud. Jag citerar Freud här. Jag har en annan hypotes om vad religion är. Jag tror inte att det är en kollektiv tvångsneuros. Jag tror att religionen är en bieffekt av vissa mentala kapaciteter som vår hjärna har och som evolutionen har utrustat oss med. Vi har genom evolutionen blivit väldigt duktiga på att se mönster och samband. Det har ett överlevnadsvärde. Att mönstersätta saker. Det är till och med så att den mänskliga hjärnan är så duktig på att se mönster och samband, så att den gör det även när det inte finns något mönster och samband. Det har visats i ett antal psykologiska tester. Och den mänskliga hjärnan är också väldigt duktig på vad man kallar för agent detection. Alltså, vi tolkar in intentionalitet, intentioner från omgivningen. För att ta ett enkelt exempel. Det är bättre att missta en buske för en tiger än att missta en tiger för en buske. Det har ett överlevnadsvärde. Om jag är ute i mörkret, ser någonting röra sig i ögonvrån, då är det smartast att springa. Det är smartast att tro att det är en tiger som är ute efter mig. Alltså som har en intention. Men det var egentligen en buske. Det är bättre att göra fel åt det hållet, så att säga. Det har ett överlevnadsvärde. Rent evolutionärt. Och därför tror jag att våra hjärnor har blivit väldigt duktiga på att finna intentionalitet, agent detection.
och den här mönstersättningen. De kombinationerna tror jag har skapat slaggprodukten religion. Det vill säga, jag tror inte att religion i sig har ett överlevnadsvärde. Jag tror att det är en bieffekt utav de här mentala processerna. Och när jag säger slaggprodukt så ska ni inte tolka det nödvändigtvis som negativt. Därför jag tror till exempel att vår förmåga att uppskatta musik är en samma sorts slaggprodukt av de här förmågorna. Alltså, när vi njuter av musik så gör vi det därför att våra hjärnor är utrustade med kapaciteten att mönstersätta och se samband och sammanhang i tonerna och korrelera dem till varandra. Och därför kan vi njuta av musik. Så jag menar att religion och musik är samma sak i den meningen. En bieffekt eller en slaggprodukt utav egenskaper i vår hjärna som har haft ett överlevnadsvärde. Men det här är naturligtvis bara en hypotes. Jag har ingen aning om den är korrekt eller inte. Men det är en hypotes som jag tycker verkar förnuftig och rimlig. Men jag tror inte vi är här idag för att diskutera huruvida Gud existerar eller inte. För det har man gjort ganska länge genom historien utan att komma fram till något bra svar. Utan vi är ju här för att diskutera konsekvenserna av religion. Och du nämnde religionsfrihet som jag ju berör i min bok. Ja, jag tycker religionsfriheten är problematisk. Men inte i den meningen att jag skulle vilja ta bort religionsfriheten. Utan den är däremot problematisk i den lagformulering som religionsfriheten idag har kommit till uttryck i den svenska grundlagen eller i FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Jag menar nämligen att begreppet saknar tydlig definition. Varför då? Jo, därför att begreppet religion saknar tydlig definition. Och hur kan man då ge människor en frihet som relaterar till något som inte riktigt vet vad det är? Jag har till exempel en mycket god vän i Stockholm som är judinna och som är ateist. Och hon äter inte skinka. Är det av religiösa skäl eller av kulturella skäl som hon inte äter skinka? Ja, en gång i tiden var det en religiös sedvänja, men hon tror inte på Gud. Så det är klart att det inte har med det att göra. Det har att göra med en slags kulturtradition som hon vill bekänna sig till som judinna. I den meningen tycker jag att det vore mycket sundare att ta bort religionsfriheten som begrepp ur lagtexten. Och istället tala om en slags livsfrihet. Människans rätt att följa kulturella sedvänjor så länge de inte inskränker andra människors rättigheter. Eller går utanför det lagutrymme som redan finns i vårt samhälle. Alltså jag menar att de andra friheterna vi har i lagen, tankefrihet, samvetsfrihet, yttrandefrihet, demonstrationsfrihet, föreningsfrihet, mötesfrihet. De friheterna täcker upp det som vi menar med religionsfrihet. Istället missbrukas idag religionsfriheten. Den åberopas av olika krafter, av olika organisationer för att få göra saker som annars inte anses acceptabelt i samhället. Det kan vara att slakta djur utan bedövning, könsstympa flickor, könsstympa pojkar eller vad vi nu kan tänka oss kräva i religionsfrihetens namn. En annan arvslagstiftning för kvinnor än män till exempel som var aktuellt under förra året. I den meningen så tycker jag att religionsfriheten är problematisk och borde tas bort ur våra lagtextformuleringar. Sen, slutligen... Väldigt ofta säger man till mig att alla de avarter av religionsuttryck som finns i vår värld, totalförbud mot aborter eller trakasserier av homosexuella som förekommer i många länder, det är feltolkningar av Bibeln, säger man till mig. Det är inte alls meningen att man ska tolka Bibeln så. Eller de kristna rekonstruktivisterna i USA som vill införa gamla testamentets lagstiftning och faktiskt avrätta alla homosexuella. Det är en liten grupp, men de finns. De har rätt mycket stålar. Då säger man till mig att det här är feltolkningar av Bibeln. Man ska tolka Bibeln på ett helt annat sätt. Tydligen är Bibeln inte särskilt bra bruksanvisning. Om den kan misstolkas på det oerhört mångfacetterade sätt som den ständigt misstolkas. Låt mig göra en enkel analogi. Anta att det kommer ut en motorsåg på marknaden. Som används av människor ute i skogen. Och de skär ständigt av sig armar och ben med den här motorsågen. Då kan man inte säga att De misstolkar bruksanvisningen. Då måste man säga att det är nog något fel på bruksanvisningen. Vi måste göra en ny bruksanvisning. Och det är lite grann vad jag menar med religionen också och de religiösa skrifterna. De möjliggör tolkningar som är fruktansvärt kränkande för människor. Och det sker runt hela världen idag. Och det är det jag
adressera med min bok, och det är det jag menar med att religionen är farlig. Tack. Jag tycker att det är övermaga av det att jämföra Bibeln med en manual för verktyg. Tack och lov är det inte det. Utan ett dokument som är oändligt mycket mer sammansatt. Förstås. Och rikt. Man kan inte utan vidare jämföra Bibeln med liksom instruktioner för vare sig verktyg eller videoapparater eller liknande. Utan det är alltså ett dokument som kräver en tolkning över lång tid i en tradition där man prövar innebörden jämfört med det som det, alltså mänskliga erfarenheter och kulturella situationer. Därmed menar jag inte att kulturen så att säga ska bestämma och determinera precis vad som ska sägas i kristet sammanhang. Men jag menar att det är bättre med en pågående diskussion där religion och religiösa företrädare blir en del av ett offentligt samtal i alla de här exemplen som du lyfter fram, än att man snarare säger att vi ska inskränka religionsfriheten bara därför att vi inte kan entydigt definiera religion. Det finns väldigt många företeelser i den här världen om vilka vi inte kan komma med entydiga definitioner. Dina krav är alltså orimliga i det här fallet och i flera andra. Alltså totalt entydiga definitioner inför de stora livsfrågorna så att säga finner jag otroligt svåra att göra på det sätt som du avkräver. Sen så, om vi tittar på vad du var inne på här. Du säger att religionen har ett överlevnadsvärde. Eller den har uppstått som en slaggprodukt av något som har överlevnadsvärde. På detta skulle jag kunna kontra. Tänk om det faktiskt är så att vi inte ska tänka. Tänk om vi ska undvika den typen av reduktionism som du försöker göra här. Och faktiskt se att den här mönstertolkningen, om det finns, det här är en hypotes som du har och som en del har. Tänk om det här är en del av ett större sammanhang. Och tänk om det talar för att människan i grunden är en, så att säga, en religiös varelse. Att det här är en del, att i själva verket tecken på en större verklighet. Sen är du inne på det här med du nämner en massa sådana här saker där religion får negativa konsekvenser. Jag håller med dig. Religion är farliga saker. Och därför behöver vi en offentlig diskussion. Och vi behöver, och det där, alltså kulturer befinner sig i olika faser. Man kan inte så att säga hoppa mellan kulturer heller helt och hållet. Och så att säga vara så helt och hållet på det här typiskt upplysningsmässiga viset bara kasta sig över kulturer och säga att ni gör fel, vi har rätt. Jag öppnar inte för en relativism på den här punkten, jag vill säga det, men vi behöver ändå ha en ödmjukhet i det här fallet. Och sen de här exemplen som du nämnde, exempel med abort. Det är också ett extremt exempel. Jag menar, inte ens ja till livet i Sverige står för en hållning som du lyfter fram som ett exempel här. Alltså ett totalt förbud mot abort. Utan abort, det finns understundom skäl till detta. Och då menar jag tvärtom att så att säga, vi behöver diskutera de skälen. Och här kan jag tycka att du i din bok, som ligger där borta, tänkte vifta med den sen. Du i din bok, som ju handlar om människovärde, det är en av humanismens centrala tankar, människovärde, tar alldeles för lätt på den frågan vad gäller aborter. Därför att
Ja, du kan till exempel tala om ja, att vi borde få fräs, vi borde släppa stamcellsforskningen fri därför att alltså, 200 personer per år i Sverige skulle kunna bli hjälpta. Men du nämner ingenting om att 30 000 aborteras varje år, faktiskt. Och här, så här finns det ju verkligen ett moraliskt dilemma. Som jag tycker att ni humanisterna borde adressera lite djupare om ni ändå värnar om människovärdet. Ja, jag ska försöka kommentera detta. Först och främst det här med instruktionsboken. Alltså, min poäng var inte att liknelsen var att en bibel är lika okomplicerad som en instruktionsbok för en motorsåg. Utan min poäng var att bibeln kan misstolkas väldigt mycket. Och i mitt exempel med motorsågen så misstolkades också bruksanvisningen. Och då är det nog fel på den. Det är det jag menade. Alltså, bibeln kan misstolkas på så många och på så många otäcka sätt. Så man borde kanske fundera över om den är en särskilt bra grund att bygga en religiös eller en teologi på. Det var det som var min poäng. I övrigt är jag helt klar över att Bibeln är betydligt mer komplicerad än en instruktionsbok. När det gäller religionsfrihet så menar jag fortfarande att den är problematisk. Det handlar inte bara om det att vi har svårt att definiera begreppet religion. Den handlar till exempel också om att religioner har olika status, fullkomligt godtyckligt. Alltså åberopar man en tradition eller en sed i religionsfrihetens namn som är judisk eller kristen eller muslimsk, ja, då får den, åtnjuter den betydligt mer respekt ifrån makthavarna än om en asatroende eller om en naturreligion från Afrika kräver att få göra någonting i Sverige på grund av sin religionsfrihet. Det behandlas helt olika. Det är fullständigt godtyckligt. Och så kan man inte behandla människor. Jag tycker det är respektlöst mot människor att göra en sån godtycklig åtskillnad. Det är en slags överhetens arrogans att säga att vi har alltid varit kristna i Sverige. Därför är det det som gäller och det får ni anpassa er till. Det samhälle jag vill se, det är ett sekulärt samhälle där man har klippt navelsträngen mellan kyrka och stat. Och där alla människor oavsett kulturell eller religiös bakgrund behandlas lika med avseende på sina kulturella sedvänjor. Sen talade du om det här med abort. Ja, det är naturligtvis så att det är betydligt värre i Nicaragua med abortlagstiftningen än i Sverige. Även om jag råkar veta att de här krafterna och åsikterna finns i Sverige också. Jag satt här bara här en vecka och talade med Mats Elander som är en aktiv abortmotståndare. Och han menar att även en flicka som blir våldtagen eller utsätts för incest ska inte ha rätt att göra abort. Och för mig är det en väldigt obehaglig inställning att ha. Det är dessutom på det sättet att när de här abort, den här synen på abort som färgas av religiösa idéer dessutom ligger i händerna på makthavare, som till exempel George Bush och Amerika, då har det väldigt stora konsekvenser. George Bush-administrationen stoppar alla bidrag idag till biståndsorganisationer i Afrika som hjälper kvinnor med legala aborter, eftersom det sker väldigt mycket illegala aborter, farliga aborter i Afrika och i många andra länder, utvecklingsländer naturligtvis. Och vi vet alla att aborterna, om man förbjuder aborter så blir de inte färre, de blir bara farligare. 70 000 kvinnor dör varje år på grund av sviterna efter illegala aborter som har gått fel. Jag tycker att det är oacceptabelt faktiskt. Katolska kyrkans förbud mot preventivmedel i Afrika och andra länder, precis samma sak. Miljoner människor dör på grund av att de har smittats av HIV för att de hindras att använda kondom helt enkelt för att stoppa smittspridning. Så katolska kyrkan ägnar sig åt ett indirekt folkmord. Och det tycker jag är grovt. Det kan man inte vifta bort bara som att ja, någon slags... Det ska väl vara okej att förhålla sig till människoliv på det sättet. Jag tycker inte det. När det gäller stamcellsforskning så är det ju så här att, och aborter för övrigt också, det har sagts med att 20% av alla befruktade ägg aborteras naturligt utan att kvinnan ens vet om det i början av sin graviditet eller i början av en graviditet. Det är alltså den naturliga aborteringen och om det finns en gud så är Gud skyldig till det och då är han den största abortören av alla.
Men, och stamceller tas, som ni vet, ifrån en blastocyst som inte är mer än 3-4 dagar gammal. Den har delat sig upp till ungefär 150 celler. Jämför med en flughjärna som består av 100 000 celler. Det är alltså någonting mycket litet. Och det är inte en människa ännu. En stamcell per definition har inte börjat specialisera sig ännu. Det är därför det kallas en stamcell. En stamcell kan man säga är ett dataprogram som innehåller en komplett beskrivning av en människa, men man har ännu inte kört programmet. Och därmed menar jag att det är någonting helt annat än ett mänskligt liv. Och det är så att stamcellsforskningen, vare sig man vill eller inte, enligt forskarna innehåller troligtvis lösningen till en lång rad sjukdomar som idag är obotliga. Och det exemplet du refererar till, det var bara en av alla dessa sjukdomar, nämligen ALS, där 200 människor dör varje år i Sverige. Och jag tror jag skrivit någonstans att om den här religiösa vidskepelsen som jag anser att det är hindrar ett botemedel mot ALS med försenar med fem år, då innebär det att 1000 människor dör helt i onödan i Sverige. Och det är människoliv som inte hade behövt dö. Så hur man än vänder och vrider på det, så är den här typen av religiösa föreställningar upphov och har på sitt samvete ganska många människoliv. George Bush brukar kalla sig pro-life. Han är pro-life ända fram tills man föds. Sen är det inte så viktigt längre. Och jag tycker inte att det är acceptabelt i en värld där vi har att värna om alla människor, oavsett om de växer upp i ett rikt land eller ett fattigt land, där man inte har tillgång till bromsmediciner eller till en fungerande sjukvård och så vidare och så vidare. Det är ett av de stora problemen med religion idag. Ja, hörni, den där filosofiska klubben, vi ska se, det finns ett antal trådar nu här att dra i, va? Och utmaningen för mig är möjligtvis stor, men vi ska se om inte det kan... Det är några klargöranden jag skulle vilja ha bara ifrån dig först. Alltså Lasse sa någonting, och du antydde ett svar, men jag förstod inte. Lasse pratade om det här med att religion har funnits så länge människan har funnits. Och du ser det, alltså, och han antyder kanske det är ett mönster som man ska tolka på precis motsatt sätt än vad du gör. Och det är liksom två frågor som jag har där. Vill du kommentera det, den alternativa tolkningen? Och kanske framförallt, vad är det för framtid du ser? Vad är det för människa du ser då? Den nya människan, så att säga, som ska vara annorlunda än den människa som har funnits under x antal år hittills. Mm. Det kanske är det sista som är mer intressant. Mm. Ja, men jag vill kommentera det lite grann. Jag hade faktiskt noterat det, men jag glömde av det när jag stod där. Alltså, det faktumet att människor har trott någonting i många tusen år betyder ju inte i sig att det är sant. Alltså, människor har ju trott på astrologi i många tusen år, och jag tror inte att astrologi fungerar, till exempel. Men det är naturligtvis korrekt att människor har trott eller varit religiösa i någon mening i väldigt länge, så länge man vet. Och jag berättade ju, så att säga, om vilken hypotes jag har om vad detta beror på, inte bara jag utan naturligtvis forskare och så vidare. Men betänk att den hypotesen är naturligtvis bara giltig om min andra hypotes också är giltig, nämligen att Gud inte existerar. Om Gud däremot existerar, om det är den hypotesen som är sann, då är det ju ganska enkelt att förklara vad religion är. Det är ju, alltså, religion är ju lätt att förstå om Gud finns. Religion är däremot svårare att förstå om Gud inte finns. Och det som förvånar mig lite grann är att ni talar nog inte så mycket om det på den här skolan. Vad religionen är för något om Gud inte existerar. Och det är någonting som jag menar är en brist i den vetenskapliga hederligheten, så att säga. Att man utgår inom teologin nästan alltid från axiomet att Gud finns. Det är min ena kommentar till detta. Och sen så, just det, sen frågade du vilken sorts människa skulle vi ha utan tro. Ja, till att börja med så har ju Lars alldeles rätt i att när jag skriver att världen vore bättre utan religion, så är det naturligtvis en spekulation, för det kan inte jag veta. Utan det är vad jag tror, så att säga. Jag tror att förnuftet
skulle skapa en bättre värld. Däremot tror jag inte att förnuftet skapar den ideala världen, så att säga. Och det är viktigt, tror jag, att komma ihåg också att humanismen, som jag då representerar som livsåskådning, det är också en livsåskådning som omfattar ett antal metafysiska värden. Alltså mänskliga rättigheter, jämställdhet, icke-rasism, icke-diskriminering och så vidare. Alla de sakerna är ju värden som inte går att bevisa vetenskapligt. Alltså, jag ställer inte kravet på en värdering att den ska vara vetenskapligt bevisbar. För jämställdhet är inte vetenskapligt bevisbar. Det går inte att bevisa att det är bra att män och kvinnor behandlas likvärdigt ur samhällets synpunkt. Det går inte alls att bevisa. Utan det är bara, det är någonting jag anser som humanist. Så det enkla svaret, det korta svaret på din fråga är att jag tror att världen skulle må bättre av detta, men vi skulle naturligtvis fortfarande ha problem och vi skulle ha krig och grejer som vi är tvungna att brottas med. Min åsikt är bara att vi människor har själva ansvar för detta, och jag tror inte då att vi ska förlita oss på någon extern kraft i det sammanhanget. Vi försöker inleda samtalet och se hur det är. Ja, vi får se. Vi får helt enkelt se hur det går. Ja, ja, det kan vi väl överens. Ja, precis. Det är där vi ändå är överens. Jag behöver inte kommentera, men jag gör det ändå på ett sätt. De här... Åh. Tack. Vattenmannen. Ja, jag kan tycka att olika samfund borde behandlas lika. Och ni har ju ansökt om att få vara trossamfund, och det är uppmuntrande. Jag tycker också att ni ska ha rätt till bidrag i så fall. Vad ansökt om att få statsbidrag? Ja, statsbidrag. Samma villkor som trossamfund. Ja, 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 okej. Men det säger en del också. Säger inte det du tror. Okej. Jag kan också ha väldigt svårt med det du säger när man stoppar bidrag, bistånd, på grund av alltså att man inte vill tillåta den typen av verksamhet i andra delar av världen. Jag tycker det är problematiskt. Jag kan också tycka att det är problematiskt med synen på preventivmedel i tredje världen och liknande frågor. När det gäller stamcellsforskning, vi kanske inte ska grotta ner oss i det, för det är ett väldigt svårt område. Så är det ju inte så att det är en hel vetenskapsgren som så att säga förbjuds enligt Bibeln. Du ska lika bedriva stamcellsforskning. Står alltså inte i Bibeln. Okej. Utan det handlar om en intensiv debatt om huruvida foster är levnadsdugliga och när de är det. Och det finns för det andra också en risk när man manipulerar det mänskliga materialet. För man kan faktiskt skapa någonting omänskligt, någonting som är icke gynnsamt. Det är inte säkert att man hamnar rätt. Alltså man är ju på väg när det gäller stamcellsforskning. Säkerligen kan det innebära väldigt stora möjligheter. Men jag skulle kunna säga så här. Också att de frågor som du lyfter upp här nu är bara några av de stora frågorna som finns i världen. Just för tillfället så pressas vi av klimatproblemen, kärnvapen, obalanser och orättvisor i den globala ekonomin. Och mycket av det här har ju faktiskt inte... Det är liksom ödesfrågor, och det har inte med religion att göra. Man skulle snarare kunna tycka att det handlar om den blinda tro på vetenskap och teknik som drivit fram denna situation. Här har hela det vetenskapssamhället och den blinda tron på dess vetenskapens möjligheter och teknikens landvinningar en stor skuld. Och här har ni också en del på kontot om du företräder det vetenskapliga förnuftiga i det sammanhanget. Varifrån kommer de krafter som står emot just dessa problem? Ja, inte sällan är det faktiskt djupt engagerade religiösa personer, människor
som går in i den här typen av motstånd. Ett par saker då. Först bara för att reda ut det här med trosamfund. Alltså, det som är lite intressant i Sverige, det är ju att den livsåskådning som vi representerar diskrimineras av staten. Det vill säga, man delar ut ungefär 50 miljoner i statsbidrag till ett antal livsåskådningsorganisationer. Och vi räknas inte in bland dem. Jag talade med kulturministern så sent som för 2 veckor sedan om detta. Och sanningen är ju den att staten har gått ifrån grundkravet på att det ska vara livsåskådningar som är teistiska, alltså som har ett gudsbegrepp. Därför att sedan ett par år tillbaka så får även buddhisterna statsbidrag. Buddhismen, som ni vet, är en icke-teistisk livsåskådning. De har ingen gud och de förrättar följaktligen gudstjänster. Så vad vi har gjort är att vi har ansökt om att få statsbidrag på samma grunder som buddhisterna. Det vill säga vi är en livsåskådning med ett antal metafysiska värden, alltså jämställdhet, mänskliga rättigheter och så vidare, som normsystem. Men vi tror inte på övernaturliga krafter, varken gudar eller andra övernaturliga krafter. Och vill man definiera det som ett trosamfund, fine with me, det är bara semantik. Vad betyder tro egentligen? Jag tror på massa saker. Jag tror på kärleken, jag tror på mänskliga rättigheter, jag tror att solen kommer gå upp imorgon. Det vill säga, jag tror på en väldig massa saker. Vill man kalla det trosamfund, jag har inga problem med det. Det är naturligtvis inte trosamfund i religiös mening eller i teistisk mening. Men i alla fall. Och det här menar jag är ett uttryck för en slags blindhet för religionens integrerade i vår kultur. Och det är problematiskt. Sen, tron på vetenskap. Eller du väljer ju, du lägger en värdering i det också, för du säger blind tro på vetenskap. Jag skulle ju säga att... Det brukar oftast presenteras som blind tro på religion. Så att det är intressant, det finns en kompatibilitet där. Jag skulle ju säga att jag tror på vetenskapen, men inte alls till vilka ändamål som helst. Alltså, jag menar ju som humanist att den vetenskapliga metoden är den bästa metoden att avgöra empiriska frågor. Men vetenskapen har absolut ingenting att komma med när det gäller icke-empiriska frågor. Alltså värdefrågor till exempel. Eller frågor som till exempel kärlek. Vetenskapen kanske kan förklara vilka kemiska processer som sätts igång i hjärnan när man känner sig förälskad. Och det kan vara intressant att veta. Men värdet på förälskelsen minskar ju inte bara för att jag vet, så att säga, som vetenskapsman vad som händer i hjärnan när jag är förälskad. Utan känslan av att vara förälskad är ju lika stark för det. Så att det där tror jag ofta är ett missförstånd, att vi humanister, så att säga, vi tror inte på någonting som inte vetenskapen kan förklara. Så är det alltså inte. Däremot tror vi, som jag sa, att den vetenskapliga metoden är den bästa att avgöra empiriska frågor. Den är bättre än uppenbarelser eller religiösa skrifter. För att avgöra empiriska frågor, märker jag. Sen har också vetenskapen någonting som inte religionen har inbyggt i systemet. Däremot har många religiösa människor detta, men religionen har det inte. Och det är den självreglerande självkritiken som är inbyggd i den vetenskapliga metoden. Ett väldigt bra exempel på det är ju den här, just stamcellsforskaren för övrigt i Sydkorea, som visade sig vara en bluff. En professor, tror jag han var. Hur avslöjades han? Jo, därför att den vetenskapliga metoden fungerade. Det vill säga, han la fram resultat som i början togs som korrekta därför att han hade ett anseende som forskare. Sen försöker andra forskare återupprepa hans experiment och det går inte. Och då börjar man undra, vad är det egentligen som har hänt här? Och så analyserar man detta och inser att han var en bluff. Det vill säga, systemet är självreglerande och det är det som är det fina med vetenskapen. Det är inte de religiösa skrifterna. För att sticka in oss på ett förtydligande. Skulle man inte säga samma sak om många religiösa rörelser? Alltså om du tar till exempel andra Vatikankonciliet och dess betydelse för katolska kyrkan. Är inte det precis ett exempel på det Lasse började om, en sorts inre kritik som leder till utveckling? Katolska kyrkan idag har en helt annan syn på evolutionen än vad den hade för bara 50 år sedan. Alltså, är inte det minst lika starka exempel på självkritik? Jag förstår vad du menar. Och det är riktigt. Jag ska nyansera mig och säga att det finns självkritik i religiösa system också. Men den är inte minst lika stark som i det vetenskapliga systemet. Den är väldigt mycket svagare. Och exempel på det är väl att katolska kyrkan accepterade evolutionen väldigt mycket långt senare än den vetenskapliga communityt gjorde det. Och likadant med den heliocentriska världsbilden och så vidare och så vidare. Och
Samtidigt så ser vi också hur religiösa ideal nu hårdnar snarare än liberaliseras. Till exempel, som jag nämnde, abortlagstiftning i ett antal länder som alltså blir mycket hårdare nu än de var för bara 10 år sedan. Titta på Polen som har fått ett katolskt extremistparti i regeringsställning. Fullständigt fruktansvärd kvinnosyn. Deras utbildningsminister sa nyligen att kvinnor som kallar sig feminister är hjärnskadade, sa han. Fast det säger en del om kvinnosynen. Och de är kreationister, tror att människor skapades för 6000 år sedan och levde sida vid sida med dinosaurier. Och det är mycket möjligt att ni också hävdar, det vet jag faktiskt inte om jag ska vara ärlig. Men jag har mött en hel del svenska frikyrkliga som tror detta. Och man får tro vad man vill, men det är oförnuftigt att tro så. För det går i fullständig strid mot all vetenskaplig kunskap. Och i den meningen menar jag att religion har en självkritik, men den är väldigt svag. Innan vi släpper in Lasse, bara ett förtydligande till. Den här, som jag fattar exemplet om global uppvärmning och det här du tar nu, så låg det i förväg. Åtminstone har jag frågan, när du hör, alltså hur, du ser inte det som problematiskt ändå att om vi tar de här exemplen, global warming, kärnvapen, lite utav globaliseringens problem i övrigt, som är så väldigt mycket rot. Alltså har så mycket att göra med ändå en vetenskaplig världsbild. Du känner inte att det är något problem för dig att det finns fog för en likartad kritik mot en, ska vi kalla det, positivistisk vetenskapssyn som den du ger religionen? Bekymrar inte det dig? Pekka, byta på. Så då ska jag vara tyst. Freeze, som man säger. Precis.